idag så är vi ute och tränar med Öresundskraft. Där är ett gäng som sprang både mara och stafett förra året. Tjena, hallå! Jag löper människor överallt, alla springer. Och nu tränar vi lite grann inför springtime. Och såklart är det några som ska springa stafetten och maran också. Så nu har vi haft ett härligt, lugnt pass i Jordbodalen. Det har varit några som har kört lite backe också. Och det här ska vi göra. Ska vi göra varje tisdag nu i april. Se till så att vi håller igång och att det blir en trevlig och rolig upplevelse på springtime. Se så roligt det är att springa i grupp, va? Det måste ni börja göra. Ja. Det är bra. Ska jag allihopa säga hej till vem det nu än är som tittar? Hej! Okej, ha det gött, så ses vi nästa vecka. Eller senare i veckan. När ni vill. Hej då!